Så halleluja. Jag kom hit i, jag började gå hit till församlingen Agape i januari i år. Och då var det inte så här mycket folk. Församlingen har minst sagt vuxit väldigt mycket. Och du vet, när en församling växer och när Gud gör sitt arbete så finns det en fiende som försöker att liksom förstöra alltihopa. Och han vill gärna förstöra den här församlingen och han vill förstöra dig som person. Så jag tänkte tala lite om detta idag, om djävulens olika strategier. Hur kan man känna igen hur han agerar? Vad försöker han att göra med våra liv? Så jag kan gå med mig till första Petrus kapitel 5. Alltså, så intressant, igår vi var i Munkedal som många av er var med. Och en del som var med inte här idag. Och hela temat egentligen handlade nästan om det här med att många har känt en andlig strid. Så tänkte jag, halleluja, det passar ju jättebra med dagens predikan. Det var inte så att jag igår bestämde mig för att jag ska liksom predika om djävulens strategier. Utan det här var någonting som jag redan skrev på Facebook i tisdags att jag skulle göra. Så jag tror att det är andeligt att predika om det här ämnet idag. Och jag tror att det är i tiden just när församlingen liksom växer, så det är nästan knakar och det är nästan helt fullt här idag. Helt fantastiskt. Så jag tänkte prata lite om detta ämne. Första Petrus kapitel 5. Vers 8 och 9 så står det så här. Var nyktra och vaka, för er fiende djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter vem han kan sluka. Stå emot honom, fasta i tron. Och tänk på att samma lidanden utstår era bröder här i världen. Så den här versen, den säger till oss att vi måste ha en vaksamhet. Och vi måste vara nyktra. Du vet, det är lätt att man liksom somnar till i den här världen. När man kanske, jag är så här jättekvällstrött liksom när, på kvällen och jag sätter mig framför datorn och klockan är 9, då slocknar jag på en gång. Men när det gäller andligt så är det viktigt att vi alltid är nyktra och vakna. Så att vi aldrig liksom slumrar till, för att det är så lätt liksom att om man slumrar till så, liksom, så kan det hända saker som man kanske inte var beredd på. Det här talar om att vara nykter och vaken. Det talar liksom nästan lite, i alla fall det här med vaksamhet. Det talar lite om militär, eller hur? För att Bibeln säger att vi är soldater i Guds armé. Och tänk dig själv att du står uppe på torn. Och så ska du vaka liksom över fienden när han kommer. Och så somnar du. Och så ser du liksom inte när han kommer. Och då det blir så liksom en katastrof. För liksom, då kan fienden liksom invadera. Och du märker inte det för att du har somnat till. Så Petrus han säger till oss att vi måste vara vakna och nyktra. Vi måste även vara nyktra, så den här andliga nykterheten. Att vi inte liksom går runt andligt brusare. Liksom, att vi har liksom, ja, liksom helt borta så att vi inte kan se klart. För att vi har nämligen en fiende, djävulen. Och du vet, Satan, han är inte din kompis. Han är inte en som du liksom kan skriva ett fredsavtal med. Liksom, nu sluter vi fred här och sen så lämnar vi varandra i fred. Nej, han är inte sån. Han kommer att attackera och försöka förstöra hela dig. Han kommer försöka förstöra hela församlingen. Och han har redan förstört hela världen. För det står att hela världen är en ondes våld. Och han beskrivs även som ett rytande lejon. Han kommer liksom inte två horn och en gaffel. Han kommer som ett rytande lejon. Alltså det är någonting som, alltså någonting som verkligen är liksom med full kraft. För att försöka sluka upp var och en. Vem som helst, står det. Han söker efter vem han kan sluka. Sluka alltså som ett rytande lejon som letar efter mat. Som är hungrigt liksom, som... Nu ska jag liksom söka efter vem kan jag få mina klor i, vem kan jag få ett grepp om. Och det är det som han vill göra med var och en av oss som sitter här. Men det står här i vers 9 att stå emot honom. Fasta i tron. Du vet att om
vet, han har ingen makt över oss som är ett kristna egentligen. För att Jesus har besegrat djävulen på korset. Så han har noll makt. Om vi bara står emot honom. Fasta i tron. Så om vi står emot honom fasta i tron så har han ingen makt över oss. Så svårare än så är inte. Men jag ska ändå tala om de här olika strategierna. Så att vi lär oss känna igen detta. Så vi vet vad vi ska vara vaksamma emot. Så vi vet vad vi ska stå emot. Och så vidare. Så går jag med till andra Korintherbrevet kapitel 2. Säger Paulus. Andra Korintherbrevet kapitel 2. Vers 11 så säger han så här att. För att vi inte ska bli bedragna av Satan för hans planer är vi inte okunniga om. Så Paulus han visste mycket väl hur djävulen agerar. Han kände till hans planer, han kände till hans olika strategier. Så därför är det viktigt att vi också, speciellt du som är ny i tron, det är jättemånga här som är nya i tron, att du verkligen känner till hur han agerar. Vi som har varit med länge, vi har lärt oss liksom ibland tyvärr den hårda vägen hur det funkar. Men han har olika planer, olika strategier. Och för att vi inte ska bli bedragna så är det viktigt att vi inte är okunniga om hur han agerar. Och om vi börjar med bara den här texten, vad är det Paulus talar om här? Vad är det han talar om man läser hela sammanhanget? Och man kan börja läsa i vers 7. Nu bör ni tvärtom istället förlåta och trösta honom så att han inte går under av allt för stor sorg. Därför uppmanar er att bemöta honom med kärlek. För det var också därför jag skrev för att jag skulle få veta om ni består provet, om ni är lydiga i allt. Men den som ni förlåter något, den förlåter också jag. För om jag har förlåtit något så är det för er skull jag har förlåtit inför Kristi ansikte. För att vi inte ska bli bedragna av Satan. För hans planer är vi inte okunniga om. Så det första här som han pratar om, det är oförlåtelse. Vad som hade hänt här i andra Korintherbrevet, det är att vad han pratar om här, han pratar tillbaka till första Korintherbrevet. Där det var ett fall av incest i kapitel 5. Så stod det att de skulle driva ut den som var ond ibland dem. Och de drev ut den här mannen som hade begått den här synden. Men här så talar Paulus i det här kapitlet som vi läste i det här stycket, så talar han om att han inte ska ha för stor sorg, om att de ska ta tillbaka honom. Alltså, han hade omvänt sig. Den här mannen hade kommit, han hade omvänt sig. Man hade sett att det fanns en sann ånger hos den här mannen. Och nu säger Paulus att nu har han omvänt sig. Nu ska ni förlåta honom för att jag har förlåtit honom. För att ni inte ska hamna i djävulens snara. Ungefär så är det han säger, eller hur? Så oförlåtelse är en av de strategierna som djävulen, han vill ha oss fast i de grejerna, du vet. Men det händer saker i den här världen. Jag menar, vi kommer ibland bli felaktigt behandlade. Det kommer vara människor som gör oss illa. Det kommer ske allt möjligt liksom som kommer emot oss. Och då kan den här, och då, det är lätt att man blir oförlåtande. Liksom, nej, jag vill inte släppa vad den här personen har gjort emot mig. Och det är precis det Satan vill. Varför? Kom med mig till Matteus kapitel 6. Matteus kapitel 6, vers 14-15 i bergsprickan. För om ni förlåter människorna deras överträdelse så ska också er himmelske fader förlåta er. Men om ni inte förlåter människorna deras överträdelse så ska inte heller er fader förlåta era överträdelser. Så du vet, när Jesus han dog på korset så dog han för alla våra synder. Han förlät oss alla våra synder. Det spelar ingen roll vad vi har gjort i vårt tidigare liv. Allting förlät Jesus på korset. Hela den stora skulden som vi hade. Jesus berättade en liknelse om detta, om kungasonen. Och den stora skulden som inte ens kunde betalas. Den var på, jag har skrivit upp den någonstans. Men det var enorma summor, det kunde inte betalas. Och han fick allting efterskänkt. För att han ville ha syndernas förlåtelse. Och sen i samma liknelse så säger Jesus om en annan man som också har fått allting förlåtet. Men han vägrade förlåta någon annan. Och då blev Jesus vred på honom och kastade ut honom.
Och så sa Jesus att så ska han göra mer om vi inte av hjärtat förlåter vår broder. Och så självklart vill ju djävulen att vi ska vara klar fast oförlåtelse. Han vill det. Jag hörde en berättelse, ni kanske har hört den om ni brukar lyssna lite på Vetlanda fria församling. Ibland så var det en predikant som berättade, det var en sån här afrikansk pastor. Han trodde på det här, en gång frälst, alltid frälst. Och så hade han hamnat i oförlåtelse med sin fru. Han vägrade förlåta sin fru. Det var liksom inte att han, oh, jag vill förlåta, men han vägrade förlåta sin fru. Och så hade han dött. Så hade han transporterats ner till dödsriket. Och i dödsriket så hade Jesus visat han de här verserna. Du förlät inte din fru. Så nu har jag tagit tillbaka förlåtelsen. Och vad som hände var att hans fru som var vid livet. Hon gick till bårhuset. Hämtade hans kropp. Tog honom till någon evangelist. Och när evangelisten uppväckte den här pastorn från döden. Så han kom tillbaka till livet. Vad tror ni han predikade när han kom tillbaka? Han predikade förlåt för att bli förlåten. Han predikade emot det här med en gång frälst, alltid frälst. För han såg det som en så stor fara. Och jag hörde om en annan kvinna här om dagen. Jag satt och lyssnade på den här Voice of the Martyr-radion. Det är en väldigt bra radiokanal. Hennes man hade varit missionär i Mellanöstern. Så hade någon hade dödat hennes man. Och hon sa att hon var full av oförlåtelse mot de som hade dödat honom. Men Jesus hade talat att du måste förlåta. Och hon bestämde sig, Jesus, jag ska förlåta. Och då kom Gud med sin kraft. Och hon kunde förlåta. För så är det, vi kan inte i vår egen kraft förlåta. Utan det är till att Guds nåd verkar i oss. Att man bestämmer sig. Jesus, jag ska förlåta. Boom. Han kommer med sin kraft och sätter oss fria. Halleluja. Och det kan han göra med dig också. Om du är fast i oförlåtelse. Så kan du bli fri då. Vidare. Johannes kapitel 10. Göran redan citerat den här versen idag. Jag hörde den citeras igår också. Johannes 10 och vers 10. Tjuven kommer inte utan för att stjäla, slakta och förgöra. Jag har kommit för att de ska ha liv och det är överflöd. Jag är den godheten ger sitt liv för fåren. Så här har vi en annan strategi som djävulen sysslar med. Han vill stjäla, slakta och förgöra. Han vill stjäla din frälsningsvisshet. Han vill stjäla din frälsning. Han vill förgöra ditt liv. Han vill inte att du ska ha andens frukt i ditt liv. Han vill förgöra hela dig. Han vill förgöra den här församlingen. Han vill inte att det ska växa och att det ska vara liksom till en välsignelse för andra människor och att människor ska bli frälsta och döpta. Nej, det vill han inte. Han vill förstöra och förgöra. Och vi ser det liksom. Vet, människor som inte har Gud ute i samhället, de är djävulens våld. Men de har inget skydd emot honom. Det är därför det är så mycket förstörelse och förgörelse, så mycket psykisk ohälsa och allt möjligt. För att djävulen har fri tillgång till dem. För att de är inte Guds barn, de är inte under Guds beskydd. Men samma sak vill han göra med oss. Han försöker. Och han kan lyckas väldigt bra om vi inte står emot honom. Han kan lyckas, som jag sa, han kan lyckas få oss att stanna kvar i oförlåtelse och bitterhet och alla sådana här saker. Och det är hans strategi liksom att försöka liksom så mycket som möjligt bara stjäla, slakta och förgöra. För att han är en fiende till Gud. Och när man är en fiende till Gud så är man ovän till det som har med Gud att göra, till det som är heligt, till det som är rättfärdigt. Jakobs brevet kapitel 3. Jag är bara inne på första av 6 punkter. Ja. Jakobs brevet kapitel 3. Men om ni har bitter avund och stridslystnad i ert hjärta, så ska ni inte skryta eller ljuga mot sanningen, så som
Sådan vishet kommer inte från ovan utan är jordisk, oande och demonisk. För där det finns avund och stridslystnad, där råder också oordning och allt möjligt ont. Så här ser vi källan till vissa saker. Det beskrivs som demoniskt här. Avund, stridslystnad, sådana saker. Och det här är ju väldigt vanligt att sånt här liksom tar sig in i församlingar. I våra egna liv liksom, att man är avundsjuk på pastor Per-Arne liksom. Så man vill strida mot honom, försöka liksom bort, avsätta honom. Liksom. Man kommer in liksom med allt möjligt. Och man bråkar och strider med alla andra kristna också. Liksom, och håller på och biter och sliter i varandra. Och sånt här står det, det är demoniskt. Alltså det är djävulen. Det har inte Gud som källa. Och det är djävulens strategi. Han älskar om vi är avundsjuka på varandra. Han älskar om vi håller på och strider mot varandra. Allt sånt älskar han, för det skapar, det står här att det, där det kommer råda oordning. Det är vad det skapar oordning när du har liksom massa konflikter överallt och liksom, jag har varit mitt i de här sakerna, det är fruktansvärt liksom. Alla de här sakerna liksom, när folk bara skapar konflikter och det är liksom, menar, där ute håller de på med sånt. Det är bara att titta på politiker och allt möjligt. Liksom. Det är hela tiden det här. Men i Guds församling så ska det inte vara så, eller hur? Utan sådant kommer från Satan. Och det är det han älskar om vi fastnar i sådana saker. Det är liksom en snara från djävulen som han vill att vi ska hoppa på det tåget. Så när man ser sånt komma in i sitt eget liv så måste man säga stopp, nej. Här står vi emot. Det här tar vi inte emot. Första Timoteus kapitel 3. Talar om församlingsledarna i den här kontexten. Vers 7. Jag ska inte läsa alltihopa, men vers 7 tar vi. Han måste också ha ett gott vittnesbörd av dem som står utanför så att han inte kommer i vanrykte och fastnar i djävulens snara. Så här har vi nästa, en annan strategi av djävulen. Han vill att vi ska komma i vanrykte. Och hur många har inte hamnat där? Det är bara att tänka på Knutby för några år sedan. Och det är exakt vad djävulen vill. Han vill liksom slå in en kil. Så att folk ska hamna, en församling ska hamna i vanrykte. Och en kristna ska hamna i vanrykte. Det är därför som kvalifikationerna för vem som ska vara församlingsledare är viktigt liksom. Men det kan vara liksom, det står här, han ska inte heller vara nyomvänd så att han fastnar, så att han uppblåst av stolthet och faller under djävulens dom, står det i vers 6. Så djävulen, han vill att vi ska hamna i stolthet, han vill att vi ska hamna i vanrykte, han vill att liksom, man kan sammanfatta allting som han vill att vi ska hamna i synden helt enkelt. Stridigheter, bitterhet, oförlåtelse, vanrykte, alltså allt detta, det är hans strategi. Han vill att du ska hamna i synden och stanna kvar där. För han vill stjäla det eviga livet ifrån oss. Det är det han vill. Vi kan också titta på Andra Timoteus kapitel 2. Jag tar också upp de här liknande. Andra Timoteus kapitel 2, vers 23-26. Men dumma och oförståndiga tvistefrågor ska du avvisa. Du vet att de förde strider. En Herrens tjänare ska inte strida utan vara mild mot alla, lämpad att undervisa, tålig när han får lida. Och i mildhet tillrättavisa dem som säger emot. Kanske Gud en gång ska ge dem omvändelse så att de inser sanningen. Att de nyktrar till och kommer loss ur djävulens snara. De som är fångar av honom för att göra hans vilja. Så här ser vi igen att det talar om djävulens snara, eller hur? Och vad var det som var djävulens snara här? Ja, det som vi var inne på innan, stridigheter. Den Herrens tjänare ska inte strida, står det. Och det är det djävulen vill. Han vill att vi ska hålla på att strida.
Han vill inte att vi ska strida mot hans rike. Han vill att vi ska strida mot varandra istället. Men det är inte det Gud vill, eller hur? Gud vill att vi ska upptagna och strida mot djävulen och hans rike. För när vi gör det, det är då vi åstadkommer skada mot hans rike. Men om vi fastnar och vi riktar våra svärd mot varandra, liksom. Nu svingar svärdet mot Alfa, nu svingar svärdet mot Göran här, liksom. Oj, då är djävulen glad. Men om man har fastnat där, då har man fastnat i djävulen snarare. Så att vi måste se upp för sånt, att man liksom inte tillåter sig själv att börja strida en massa dumheter. Utan att man håller sig liksom, lever i frid med sina bröder och syskon i Herren. Sen finns det ju saker som man ska tillrättavisa enligt Bibeln, inte det vi pratar om nu. Till exempel falska lärare och sånt, men utan nu pratar vi om här liksom. Andra Korintherbrevet. Djävulen, han kommer med bedrägerier. Han är en bedragare. Andra Korintherbrevet kapitel 11. Vers 3. Men jag fruktar att liksom ormen med sin list bedrog Eva, så ska också era sinnen fördärvas och vändas bort från uppriktigheten som är i Kristus. För om någon kommer till er och predikar en annan Jesus som vi inte har predikat, eller om ni tar emot en annan ande som ni inte har tagit emot tidigare, eller ett annat evangelium som ni tidigare inte har godkänt, då fördrar ni det allt för väl. Sen har vi också vers 14. För det är inte underligt, för Satan själv förvandlar sig till en ljusets ängel. Så han är en bedragare, det vill säga han kommer inte med horn och gaffel. Även om vi inte ska syssla med Halloween och sådana grejer också. Fick jag det sagt. Nej, han kommer som en ljusets ängel. Och vad innebär det? Han kommer säga att han är kristen. Han kommer säga att han är liksom en arbetare för Jesus. Det är så han agerar också. Han nästlas in liksom i sammanhang. Han nästlas in i kristna församlingar. Och så sysslar han med sina bedrägerier. För att få bort oss ifrån tron. Predikar en annan Jesus till exempel. Eller kommer med en annan ande som inte tidigare tagit emot. Eller ett annat evangelium. Och det ser vi mycket idag liksom i den ekumeniska rörelsen. Liksom, där man liksom lyssnar på alla röster som kommer till en. Liksom, massa bedragare som har tagit sig in i fårakläder. Och kommer med massa influenser från hinduismen och allt möjligt. Som man liksom drar in i kristendomen. För att försöka få bort oss. Ifrån troheten till Kristus. Och det är även en strategi han håller på så. Vet, så här är det. Djävulen. Han har existerat längre än dig och mig. Och han är väldigt smart. Han satt och lyssnade på Jesus predikan. Han satt och lyssnade på aposteln Paulus predikan. Han satt och lyssnade på aposteln Johannes predikan. Han har hört hela sanningen. Han vet vad som är sant. Så när han hör sanningen. Då måste han liksom agera och försöka skicka in någonting som är osant. Försöka förvränga sanningen så att man får bort folk från sanningen. Och så är det. Han sysslar med olika former av bedrägerier. Så det måste man vara vaksam på. Liksom, att han vill komma liksom förstöra en församling på det sättet. Och splittra upp en församling och komma in med sina falska apostlar och sen så ja, föra församlingen bort från det vi har fått. Precis som man sysslar med splittringar, vet du. Det är vanligt att det kommer in folk och sen så tycker de att jag vet bäst. Och sen så går de emot pastorn och sen så drar de med sig hälften av församlingen så försvinner de därifrån. Det är också så han agerar liksom. Apostlarna kapitel 13. Det är därför det är så
Du vet, det är viktigt att vi lever med våran bibel. För att det finns så mycket konstigheter ute på internet och på Facebook och på YouTube och allt möjligt. Det finns så mycket av Satans bedrägerier. Så det är därför man måste ha sin bibel i sin hand och läsa den. Och ofta inte tolka den utan bara ta det som det står. För att de som sysslar med bedrägerier, de förvränger skriften, eller förvränger står det. Då betyder att de säger att ja, homosexualitet är egentligen inte en synd. Så förvränger de liksom. Så drar de sina argument. Aposteln 13, vers 8. Men Elimas, trollkaren, det är vad hans namn betyder, stod emot dem och försökte vända bort landshövdingen från tron. Men Saulus, som även kallas Paulus, spände ögonen i honom, uppfylld av den helige ande, och sa: åh, du är väl en son full av all svek och elakhet, du fiende till rättfärdighet, ska du inte upphöra att förvränga Herrens rätta vägar? Och se nu Herrens hand över dig, och du ska bli blind för en tid och inte kunna se solen. Vi pratar mycket om helande, men ibland ser Gud så här också. Slå folk med blindo. Jag läste det under baptistväckelsen här i Sverige. Så fanns det en man som hette Anders Bogren, som var evangelist på den tiden och vann många själar för Kristus. Och så stod han och predikade, och så kom det någon hedning så här som skulle liksom håna honom. Och så kom han in där, den här hedningen, eller vad det var, som skulle håna Anders Bogren. Och så fick han ett kunskapens ord, och så sa han: du här, du är bara här för att håna. Gud ska slå dig. Omedelbart så slogs han av sån här, han kunde inte röra sig. Ungefär det som vi läser här i apostlärningarna. Och sen så insåg han att han hade syndat, och så omvände han sig, så omedelbart så försvann det. Så blev han frälst. Men det var sådana saker som hände i Sverige på 1800-talet. Och det hände i apostlärningarna. Ja, det var inte jag skulle prata om. Det står här i vers 10 i slutet här, att ska du inte upphöra att förvränga Herrens vägar? Så här ser vi redan att han förvränger sanningen. Satan förvränger sanningen. Och varför gör han det? Han vill inte att människor ska bli frälsta. Han är fiende till rättfärdighet. Han är fiende till den rätta vägen. Sen har vi Johannes kapitel 8. Vers 44. Ni är av djävulen, er far. Och vad er far har begärt till, det vill ni göra. Han var en mördare från början. Och i sanningen står han inte, eftersom sanningen inte finns i honom. Han talar, talar han lugn. Han talar sitt eget, därför att han är en lugnare och dess fader. Så här ser vi att djävulen är lugnens fader. Han sysslar med lögner. Vet, han ljuger för oss ofta. Vet, han kommer med sina saker liksom, att ja, kommer du ihåg den där synden du gjorde för 20 år sedan? Nu är du liksom, nu kommer Gud aldrig gilla dig mera. Nu kan du lika gärna ge upp och gå och bli muslim. Det är såna, kanske inte exakt så, men han kommer med såna tankar, vet du. Han kommer med lögner. Han viskar sina lögner i våra öron. Och han är lögnens fader. Han sprider lögner för att han vill inte. Han sprider mycket lögner i världen, för han vill inte att människor ska komma till tro på Jesus. Det är därför vi undervisas i våra skolor att du är från en apa. Varför? För att man vill hålla människor borta från Gud. Och vem är det som ligger bakom det? Och det är Satan. Det är han som tutar i människor, men egentligen är du en apa. Eller var det en fisk, som det stod i Aftonbladet häromdagen? Men de har ändrat sig nu. Och det är hans strategi. Han är en lugnare, vet du. Han sysslar med att ljuga hela tiden. För att få människor bort ifrån tron. Och det är inte samma i alla länder. I Sverige så ljuger han på ett sätt. Medan på Filippinerna han kanske ljuger på ett annat sätt. Och i andra länder, i Kina, han kanske ljuger på ett annat sätt. Men han sysslar med lögner av olika slag. För att hålla människor borta från Gud. Sådana tankebyggnader. Det står i första Korinthierbrevet att vi ska bryta ner tankebyggnader. För det finns så mycket tankebyggnader som finns där. Och en del av dessa kommer från djävulen alltså. Jag är övertygad om att han kan liksom så in tankar i även bland troende. Apostlarna
5 och 3. Så står det Ananias och Safira. Så står det så här i vers 3. Då sa Petrus: Ananias, varför har Satan uppfyllt ditt hjärta så att du ljög för den heliga ande och tog undan en del av betalningen för jorden? En enda lögn. De fick frågan: är detta hela betalningen för huset? Ja, sa de. Varför ljög ni för den heliga ande? Gud dödade dem på en gång. Fruktan kom över hela församlingen. En enda lögn. Och Satans strategi, han vill att vi ska hamna i lögn. Han vill inte att vi ska vara sanningsägare. Så vi måste hålla lögnen borta från våra tungor. Se till att vi talar det som är sant och det som är rätt. Det är exakt vad han vill. Uppfylld av Satan, står det. Hans hjärta är uppfyllt så att han ljög. Oj då. Och dog, gjorde han också. Det ser vi inte mycket av idag. Men Gud, han är faktiskt också en helig Gud. Vi glömmer ofta det. Om du inte tror på det, så läs Gamla testamentet. Men Adam och Eva, vad hände? Adam, han syndade. Han åt av den där frukten. Och Eva, som han fick av sin fru, vad var konsekvensen? Alla kvinnor som födde barn födde med smärta på grund av en enda grej som Adam, eller som Eva, gjorde. Och det var att hon åt den där frukten hon inte fick äta. En enda lögn, de dog. Vi måste ha Guds fruktan i våra hjärtan, mina vänner. Så att vi inte blir offer för Satans snarer. För ofta så tar vi så här så lättvilligt. Men det är exakt vad han vill. Han vill att men det är bara en liten lögn. Inte bara en liten lögn. Ananias och Safira dog. Sen, han sysslar med förtal. Uppenbarelseboken kapitel 12. Uppenbarelseboken kapitel 12, vers 10. Och jag hörde en stark röst i himlen som sa: nu har frälsningen och kraften och riket blivit vår Guds och makten hans moders. För våra bröders åklagare eller anklagare är nedkastad, han som dag och natt anklagade dem inför Gud. Djävulen, han sysslar med anklaga, han sysslar med att förtala. Det är precis det han vill. Så om någon är Herrens tjänare och predikar sanningen, vad tror du kommer hända? Djävulen kommer komma och försöka anklaga och förtala. Jesus sa ju ändå att välsignade är ni när folk förtalar och ljuger om er. Varför sa han det? För att det är precis det som kommer ske. Och Satan, han vill att vi ska vara de som anklagar. Han vill att vi ska vara de som förtalar. Det är exakt vad han vill. Han vill att vi ska syssla med sån här heresy hunting liksom. Hitta villolärare överallt och förtala allt och alla. Och det är klart, det finns ju villolärare där ute. Men jag har sett det nästan i 100% av fallen, att när man går in i sådana saker så kommer man till slut hamna i djävulens snara och börja förtala de som är sanna. Det är där man hamnar till slut. Han vill hindra missionen. Han vill hindra att evangeliet sprids. Första Thessalonikerbrevet kapitel 2. Första Thessalonikerbrevet kapitel 2, vers 18. Därför önskade vi verkligen komma till jag, Paulus, både en och två gånger, men Satan har hindrat oss. Så han vill åka till församlingen i Thessalonike i Grekland, men han blev hindrad av Satan. Så djävulen, han försöker hindra missionen. Och på ett ställe så står det att de blev hindrade av den heliga ande.
Hur ska vi veta vem man blev hindrad av? Jo, det är enkelt att den gången de blev hindrade av den helige ande så står det också att de blev skickade till en annan plats, till Makedonien. Så de blev stoppade av den helige ande för att Gud hade någonting annat för dem. Han ville att de skulle till Makedonien och skulle vara till en välsignelse för dem där. Men när det är djävulen som hindrar, då är det bara som att, som att man blir hindrad men ingenting annat. Och det han vill hindra missionen. Han vill hindra att vi predikar om Jesus, att vi går ut och liksom vittnar om honom. Och allt sånt här. Det är därför man kan se ibland när evangelisterna är ute att det kan gå lite vilt till. Det är för att det finns en fiende som han går emot med sin armé tillbaka liksom. För att när man predikar Jesus och vill sprida hans rike, då finns det en fiende där som nej, det vill vi inte alls. Och så kommer han emot liksom och försöker stoppa det. Och slutligen, han förföljer de kristna. Uppenbarelseboken 12. Vers 17 så står det: och draken blev vred på kvinnan och gick bort för att strida mot de övriga av hennes barn. De som håller Guds bud och har Jesu Kristi vittnesbörd. Så djävulen han sysslar med förföljelse. Det ser vi ju liksom alltid när det är väckelse. Vad är det lett till? Förföljelse. Jag menar, det finns ingen väckelse som inte har varit förföljelse i. Aldrig. För att när många människor blir frälsta och det händer saker, vad händer? Jo, djävulen, då börjar han förfölja. Det är därför liksom alla väckelserörelser genom tiden har alltid varit förföljda rörelser. Alltid. Andra Timoteus kapitel 3, vers 12. Andra Timoteus kapitel 3, vers 12. Andra Timoteus kapitel 3, vers 12. Det sista bibelordet. Så kommer också alla de som vill leva gudfruktigt i Jesus Kristus att förföljas. Så om man vill leva gudfruktigt så kommer du att få utstå förföljelse av olika slag. Det är inte alla som blir utsatt fysiskt, men det kanske är verbalt. Av olika slag. Man kan bli förtalad och anklagad och allt möjligt. Alltså, olika typer av förföljelse drabbar de kristna som vill leva gudfruktigt. Han säger liksom inte att det är vissa, utan han säger de som vill leva gudfruktigt. Som vill leva gudfruktigt. Om vi börjar leva gudfruktigt, ta saker på allvar och börja stå upp för sanningen, du kommer få se att man blir förföljd. Du kommer inte bli populär. Det är vad som väntar var en av oss. Och det är så här djävulen arbetar. Och han vill få oss på fall. Han vill att vi ska vara på hans sida. Medan Gud vill att vi ska göra Guds vilja, eller hur? Så vi måste vara vaksamma så att vi inte hamnar på djävulens sida. Utan att vi är på Guds sida. Och det är bara att stå emot detta när det kommer. Så ska han fly. Om vi står fasta i tron så, ja, då blir vi inte fångade av honom. Så det gäller att se upp, för att jag kan vara ärlig, liksom, jag har själv fastnat för han snarare ibland. Men jag är inte här och försöker säga att jag är någon superman. Liksom. Här är jag som aldrig har fastnat under djävulen snarare. Nej, jag har fastnat under många av de här sakerna som jag tog upp idag. Och det ska vi inte göra. Så nu så ska vi be att om du har fastnat under djävulen snara, bekänn dig inför Gud. Och du kanske vill ha bön, du kanske vill bli fri från någonting, kanske oförlåtelse, bitterhet eller någonting annat. Så ska vi be för dig. Amen.
Med Jesus.